Här kommer del två i området planera och genomföra. Och det vi ska börja med nu handlar om språklig medvetenhet. Det alltså gäller att få barnen medvetna om sitt språk, hur de talar och träna dem och uppmuntra dem på olika sätt. Och det här kan vi göra med olika aktiviteter och här kommer förslag på lite olika aktiviteter. Men först ska vi titta vad det står i läroplanen för förskolan. Enligt läroplanen ska förskolan sträva efter att varje barn utvecklar intresse för skriftspråk samt förståelse för symboler och deras kommunikativa funktioner. Här är alltså att barnen utvecklar intresse för att skriva. Skriftspråk är då hur man skriver språket, antingen för hand eller på en dator. Samt förståelse för symboler och deras funktioner. Symboler i det här fallet när vi pratar om barn i förskola så kan det till exempel vara en Coca-Cola-symbol där barnen då känner igen symbolen och kan säga att där står det Coca-Cola. Eller vi åker förbi McDonald's och de känner igen den skylten och då är det också en symbol. Och deras kommunikativa funktioner, här handlar det alltså om att kommunicera och utveckla språket genom kommunikation. Ett förslag på som man kan ha en aktivitet är att man kan på olika språklekar, det är att man kan jobba med rim och ramsor. Rimmar, det gör man till exempel Stina, Pina, Fina, Rina, alla de som har gemensamma slut då rimmar det. Hatt, katt, satt och så vidare. Och olika ramsor, vi har haft till exempel har vi haft den här ramsan buller i bock, hur många horn står upp. Det är exempel på en ramsa. Så det är olika språklekar. Det man också kan jobba med som aktivitet, det är för att träna språklig medvetenhet, så är det bokstäver. Och då kan man till exempel ha olika bokstäver på ett papper som barnen sen får färglägga, alltså de får måla bokstäverna i olika färger och på det viset möta bokstäverna. De kan också leta efter sina namnlappar. Och då kan det vara så att när de kommer till förskolan sitter alla barnens namnlappar på en vägg och så får barnet själv leta fram sin namnlapp. Eller de kanske ligger tillsammans på golvet och barnen får där leta efter sitt eget namn. Olika typer av berättelser är en fantastisk aktivitet på förskolan. Här står det som exempel att barnen hittar på egna sagor, men det kan också vara färdiga sagor. Alla typer av berättelser utvecklar barnets språkliga medvetenhet. Memoryspel är ett annat sätt att jobba med språklig medvetenhet. Då får barnen titta på bilder och ord som är tillsammans med de bilderna och på det viset träna sitt språk. Och barn med sen talutveckling eller stora svårigheter med språket kan få extra hjälp av en logoped. Och så är det på förskolan att barn som har det svårt ska få möjlighet att träffa en logoped och på det viset få träna extra med sitt språk. Vi går vidare och nu ska vi prata om matematik som en aktivitet. Och vi ska först titta vad läroplanen säger. Enligt läroplanen ska förskolan sträva efter att varje barn utveckla sin förståelse för rum, form, läge och riktning och grundläggande egenskaper hos mängder, antal, ordning och talbegrepp. Allt det här rör sig alltså om matematik. Det här första rör sig om förståelse för rum, form, läge och riktning. Var jag befinner mig i rummet, om jag står i mitten, om jag står på sidan, om jag går framåt, om jag går bakåt. Och sen har vi också mängder, alltså hur många antal, 1, 2, 3 eller 4 som man ser på bilden här bredvid, 4 bananer. Ordning, vem som kommer först och vem som kommer på andra plats. Och talbegrepp, här är siffrorna 3 och siffrorna 4. Och en aktivitet, det kan ju till exempel vara att jobba med antal.
Och då kan vi lära barnen att räkna genom att till exempel Anna får två äppelbitar. Pelle får två äppelbitar. Och hur många bitar har de då fått tillsammans? Det kan också handla om storlek, vikt och volym och form. Då kan man testa och experimentera. Då lär sig barn begrepp som lång, kort, tung och lätt. Vem utav er är det som är längst? Vem är kortast? Och vad här har vi en ballong och en sten? Vad är det som är tungt och vad är det som är lätt? Vi kan också ordna och sortera. Och då kan vi gruppera och jämföra. Till exempel, jag har större händer än Olle, men Olle har större händer än Leia. Det kan också vara att vi har olika klossar i olika färger. Vi lägger de röda för sig och de gula för sig så att vi sorterar så. Eller att vi har olika former som vi sorterar. Så det är matematik. Då går vi vidare till samling. Och samling, den är viktig på flera sätt. Och här står det att samling är viktig ur flera perspektiv. Alltså vi kan titta på samlingen från flera håll. I samlingen så lär sig varje barn att uttrycka sig och tala inför andra. En viktig funktion med samlingen. Och barnen lär sig att lyssna och inte avbryta. Det här är något vi får träna, men när barnen, ett barn pratar, då ska de andra barnen lyssna. Och när man avbryter, det är när en person pratar och så säger den någonting annat. En annan person, någonting som gör att den personen som har ordet måste sluta prata. Så i samling kan barnen lära sig att lyssna och inte avbryta. Barnen blir trygga och lugna av den fasta rutin som samlingen innebär. Det blir en träning i att sitta ner och koncentrera sig. Och alla de här sakerna är väldigt viktiga. Så samlingen har en central roll i förskolan. Och den bidrar till gemenskap och gruppkänsla. När vi jobbar tillsammans i samlingen så gör det också att vi blir en bra grupp. Och vi lär oss att trivas tillsammans och ha roligt och göra bra saker tillsammans. IT och data. Här är ett stort område också inom förskolan. Och här står det att undersökningen från 2011 visar att hälften av alla fyraåringar använder internet regelbundet. Och idag surfar hälften av alla treåringar dagligen. Nu är vi 2020 så att siffran är betydligt högre än så här. Men det är någonting som alla barn möter på. Och det här ger oss faktiskt stora möjligheter till lärande för barnen. YouTube har många bra sidor. Och där kan man till exempel visa hur ett vulkanutbrott går till. Hur månen snurrar runt jorden. Eller vad det nu är som barnen är intresserade av. Det finns massor av lärprogram som barnen kan jobba med till exempel på iPads. Och då kan det vara klockan eller alfabetet, stavning. Många, många olika saker att jobba med. Och sen står det här att utmaningen är att vara källkritisk och göra ett bra urval. När man är källkritisk, då tittar man på de olika programmen som barnen ska få använda och ser. Försöker då ta reda på vad är det som är bra för barnen. Varför ska de göra det här? Vad tränar de med det? Så när vi använder data eller iPads i förskolan så måste vi tänka oss för. Varför ska de använda de här och vad är meningen med det? Vi går vidare till utelek. Och uteleken, den är fantastisk. Ett annat namn för utelek är utevistelse. Och här står det, utevistelse är bra på många olika sätt. Så kommer det lite exempel. Det finns större ytor att leka på än inomhus. Barnen kan springa, klättra och hoppa när de är ute. Och det finns också många lekar som inte går att göra inomhus. Och när vi är ute så kan vi leka med stenar och träd och lera och alla möjliga saker som blir leksaker. När vi är ute så får vi dagsljus på oss. Det här är positivt.
För kroppen behöver dagsljus. När vi får dagsljus på oss så får vi också D-vitamin. Så det är viktigt att vara ute varje dag. Och smittspridning minskar utomhus. Det är så i de här tiderna när det är mycket förkylningar och mycket bakterier, så är det bra att vara utomhus. Där sprids inte smittan på samma sätt som inomhus. Så uteleken är en jätteviktig aktivitet. En annan viktig aktivitet är skapande verksamhet. Och på bilden här så ser vi målarfärger, sådana målarfärger som man behöver pensel och vatten till för att kunna använda. Skapande verksamhet kräver mycket planering och införskaffandet av material. Införskaffandet betyder alltså att man köper hem eller att man ser till att det finns material. Barnen behöver inspireras och viktigt att lärare vet hur aktiviteten ska genomföras. Så när vi har en skapande verksamhet så är det viktigt att vi har tänkt igenom vad det är vi ska göra. Här kommer några exempel på skapande verksamhet. Testa olika sorters färg och underlag. Alltså vad underlag är vad man målar på. Om det är ett vitt papper, rosa papper, om det är ett tjockt eller tunt papper. Det finns också många olika sorters färger. Det här bredvid oss här på bilden, det är vattenfärg. Sen finns det fingerfärg som man då använder bara fingrarna till. Och så finns det olika sorters pennor, färgpennor eller tuschpennor av olika slag. Ett sätt man kan ha skapande verksamhet på, det är att måla till musik och känslor. Musik kan ju vara glad eller sorglig eller uttrycka många olika känslor. Om då barn får måla och lyssna på musik samtidigt så kommer det ofta väldigt fina tavlor. Man kan göra stora collage tillsammans. Collage betyder då att man har ett stort papper och där gör man någonting tillsammans med målarfärg eller med bilder eller vad man nu bestämmer sig för att göra. Har man till exempel tema rymden, ja då kanske det är månar och stjärnor som man målar och kanske någon rymdraket och så vidare. Och så kan man hjälpas åt i barngruppen att göra det. En annan skapande verksamhet är att arbeta med lera och trolldeg. Trolldeg är något som man kan göra själv av vetemjöl och vatten och karamellfärg. Och man kallar den också för play-doh-deg och då har man lite mer ingredienser eller om man köper den färdig. Man kan göra teater tillsammans. Barnen älskar att uppträda för det mesta. Och gör man då lite teater, man använder lite dockor eller någonting sånt, så kan man göra en teater tillsammans. Det här är de olika skapande verksamheterna. Då lämnar vi skapande verksamhet och så går vi till dans, rörelse och sång. Dans, rörelse och sång är en fantastisk aktivitet på förskolan. Ett annat namn för det är rytmik. Det är alltså, man kallar det för rytmik när man har dans och rörelselekar till musik. Så när barnen rör sig, vi sätter på musik och barnen får spela eller dansa eller hoppa, så kallar vi det för rytmik. Och i den här rytmikleken så tränar barnen sin grov och finmotorik. Grovmotorik, alltså de stora rörelserna med hela kroppen. Och finmotorik är de små fina rörelserna som är med fingrarna eller med tårna. De tränar sin kroppsuppfattning. Det kan vara att balansera på ett ben eller krypa eller vad man nu bestämmer att man gör tillsammans i dansen. De tränar också sin koncentrationsförmåga i dans och rörelse. Uttrycksförmåga och rumsuppfattning. De tränar sig på att uttrycka sig och de tränar sig också på att befinna sig. Var befinner de sig i rummet i den här övningen? Och den här sista bilden får det bli för den här presentationen handlar alltså då om dans, rörelse och sång. Och vi har tittat på olika aktiviteter som man kan använda sig av i förskolan när man jobbar som barnskötare eller som förskollärare. Så jag hoppas du får lite användning för det här.